Lasse, inte med i första matchen, rätt in idag, seger för Frölunda. Hur var det att spela? Det var jätteroligt. Det är kul med slutspel. Som sagt, missa första, så det är kul att komma tillbaka här på hemmaplan. Ruskigt varmt där ute, men en härlig stämning. Så det var kul att vi spelade bra och kunde få med oss en vinst här. Vad är det som gör att Frölunda tar vinsten idag, säger du? Det är väl små saker. Jag tycker ändå vårt första powerplay. Vi gör ingen bra första period. Men sen har vi ett grymt powerplay som vi får utdelning på där i början av andra. Efter det så tippar bägaren över åt vårt håll, och vi är över dem hela tiden och bra energi. Så därifrån och framåt var vi riktigt bra, tycker jag. Du ser ju rejält dyngsur ut. Berätta om din egen match. Det var väl som sagt i första perioden där det var lite halvchans i alla fall. Och sen så var det relativt lugnt. Men som sagt, ja, de får 2-2 mål ur nästan ingenting. Sen så gäller det bara att liksom fighta sig vidare, och vi lyckas göra 3-2 där. Så, man behöver inte göra mycket för att svettas väldigt mycket i den här ishallen. Och anledningen till det är väl också att det är fullsatt ikväll. Publiken kör på. Hur är det att spela inför den här publiken nu? Det är fantastiskt. Och, de låter ännu mer här i slutspelstiden. Så det är en grym fight vi har på isen och en grym fight på läktaren. Så det är bara hålla i och fortsätta här och hjälpa laget att bära fram oss. Tack, Lasse. Tack själv.